Kjenn som hos deg, Isak, og i dag kjører jeg en Hunger Game. Ja. Både var minus 300 for Swamp, så vi börjar gå dit. Hittet, er det noe? Ja. Men ja, jeg kjører med kittet Viper, og jeg har en kit review på det, om jeg minns rett. Ja. Og jeg tror ikke det har endret, den er, så mange kits har blivit endret, om jeg har missat det, men... Typ Berserker har blivit mycket sämre och Poseidon och alla de har blivit mycket sämre för att det skulle vara lite jämnare. Men Viper vet jag inte riktigt för den har också varit rätt bra. Men jag tror den var samma faktiskt. Och sen har de gjort dem lite dåligare kitsen lite bättre. De flesta kanske redan vet det men... Vi må börja gå mot svampet i alla fall. Är det några här bakom mig? Jag vet inte vad jag ser. Fanns kanske något svamp ännu närmare, jag vet inte. Här är det, kolla. Gött. Uberdude heter den. Det var fel. Svårt att plocka svamp ibland. Så ja, nu är vi en bra bit bort från spawn så jag tycker inte så många borde hitta mig. Då blir jag missnöjd. Så kör vi här då. 16 svampar, det räcker bra. Det räcker fint. Bara 5 logg sen går ner och så gör ett stensvärd. Om jag hinner. Utan att dö. Shit, jag är skraj. Det är det här som är det svåraste nästan av gamet att hinna detta. Nej, fel ställe. Nej, nu gjorde jag fel. Så ja. Då kör vi mina upp lite sten. Så. Awesome. Yes. Ska vi bara se här. Då är man workbenchet kan vi göra. Sen börjar vi gräva uppåt. Vi gräver uppåt istället. För jag orkar inte ta fram dirten. Här var det så högt. Förlåt om det blev mörkt där, men... Ja. Arctic Donut. Tar vi honom då. Försöker i alla fall. Men ja. Får vi testa våra Viper. Se om den kan vara bra. Jag tror inte jag har kört med den i någon håg. Vad är det? Kanske. Jag tror inte det. Hur? Är han där? Nej, jag hoppas inte han har redan har kräft ner sig. Nej, han springer nu till svampet tror jag. Det ska han inte få göra. Detta är mitt rike. Ja, nice. Då har vi lite stensvärd och sånt, men oh shit, där var han va? Ja. Så ja. Tack så mycket för mushroomsen. Så ja, kan vi äta den bara. Boywood kan vi också ta. Generingslag. Jag börjar gå mot Boywood-grejen. Shit. Nej, ja, det här kan vi ta faktiskt. Nej. Mjau, säger han. Jag visste att han säger mjau. 8. Ja. Skulle köpa med crafter kit så jag kunde smälta att de med dem. Förlåt.
Jeg er litt forskjøld. Jaha, da går vi videre mot på jord. Det var ikke en bra bit igjen. Bare to... Eller skygge to, mener jeg, inne. Her er han. Nice, 20. Nei, kan han bestemme seg? Nei, de rører seg hele tiden, jo. Jaha. Han hater nå. Nei, jeg får äta lite innan inte med. Så där ja. Så. Kör vi igen. Men inte på jord. Det verkar bara som man springer hela tiden. Jag vet inte riktigt. I want soup. Där är han. Wow. Ja, lite iron här då. Inte för att jag pallar smälta det, men ja, ni förstår. Det tror jag inte riktigt på då. Kanske att han har full iron, men... Jag måste döda den här nu för han verkar farlig. MVP. Ninja boxes. Har aldrig hört om vad trappor är. Det var lite synd faktiskt. Oh shit, vad är jag rädd nu. Två hjärtan, där ljuger han ju faktiskt. Så skulle i alla fall inte jag skrivit. Oh shit, nu kommer han. Oh, där var det nära du. Ja, superbra. Ja, han hade massa snöbollar. Undrar vad han körde för taktik faktiskt. Få iron snabbt, men inga supstaktiken tror jag. Men sån. Kan väl lika gärna ta och smälta dem medans. Så. Jag borde gå till mushroomet och samla lite mer svamp. Så jag tror jag gör det. Ändå när jag har lite sups. Eller inte sups. Armor. Jag är helt förvirrad. Buddy M. Ha. Ska vi se här då. Så. Ska vi gå. Så. Går vi upp. Go to go. Got to go tror jag faktiskt det. Johnny don't hack. Jag orkar inte ödsla tid på att chatta en massa. Tycker jag är rätt så onödigt. Men ja, vissa tycker väl det är roligt. Ja,
Jaha, då går vi hitåt då. Så vi kan skaffa lite mer mushroom. Ja. Yeah. Oh shit. Har vi full iron armor samtidigt som... Ja. Den andra miner tror jag faktiskt. Det verkar inte som så många är uppe just nu. Ja. Oh shit. Lag, lag, lag. Hitåt är det ju massa. Jaha, då var det hitåt. Chäs. Chäs kan vi faktiskt ta han vackra. Minifista. De är aldrig bra tycker inte jag. Jag struntar nog tyvärr i den. Shit, här är han ju. Det var svårt, tyckte jag. Shit. Uff. Där var jag rädd att jag skulle förlora. Nej, men jag blev lite skrämd ändå av han. Ett slag. Han hade nog ingen mat. Det var därför han stod och stekte mat, eller vad man ska säga. Och Pruett, eller han som hade donerat till Pruett ute nu. Jag är alltid räddare för dem med Pruett och MVP och sånt. Jag vet inte varför, men det känns som de är bättre. Jag vet inte. Oh shit. Jävlar. Swampet vill de inte ha in mig i, nej. Här finns en slemkub. Jaså. Det finns så lite slemkubar. Här fanns lite bruna också. Det behöver vi lugnt. Så ja. Alltså, jag vill gärna ha lite mer. Här fanns massa. Oh shit, vad här fanns. Så där. Sju spelare kvar. Det var inte så många inne på denna heller, men... Ja, whatever. Då är det lättare att vinna och det är lättare att få ett game. Så det är bra. Den kan jag nu slänga och den kan jag nu slänga. Då har vi spa-muffin. Han är en muffin och han gillar att gå på spa. Ja, då går vi hitåt. Mm-hmm. Där. Nej, det var en enderman. Enderman. Han var läskig. Det har jag inte sett på länge faktiskt. Där är han. Där är han. Han ska du. Nej, han är four. Tror jag. Nej, pyro. Jag visste det var något skit. I görningen. Han är väl... Han håller i en fackla. Jag blir så rädd. Lyser han upp grottor och sånt med den då, eller? Vad äter den? Har ändå lite mat kvar, så jag tror. Tror det ska gå. Kan inte riktiga fisken vara snart. Eller, egentligen inte. Jag vill kötta alla innan den kommer. Bara en massa minifist. Och de är inte bra. Tycker inte jag i alla fall. Det går att hitta diamond i dem, men jag har aldrig gjort det. Jag kanske har varit på 5 minifists. Jag har inte varit på mer faktiskt. Jo, när jag har kört med Jonta har jag gått rätt mycket till dem. Men typ för att vi inte har något annat att göra. Men ja... Då tar vi iMineU14.
1, 2, 3, 4 kvar att skjuta. Säg att de inte är under marken. Snälla, säg att de inte är under marken. Här är han säkert. Nej, det var här jag fick fulla iron armor. Utan att mina ett enda block. Det var rätt nice. Det är det som är så skönt. Om man får så, men... Ibland så dör man ju, men... Ja, ja. I mine you. Ska du inte komma och mina mig? Oh. Zombie flesh. Nej, vad jag nyser nu. Okej, det har hänt två gånger, men ändå. Body M. Tre kvar. Var är han? Där nere är han. Jalla, det vågar jag inte riktigt. Så där, jag tror jag börjar gräva lite så här nu istället. Just. Jag tror det är två där nere, jag är inte säker. Känns lite risky. Man går ner hit. Men ja, får vi se hur detta kommer att gå. Viper är ändå rätt så bra. Den hjälpte mig faktiskt i den där Iron Battle-guyen. Den var rätt intensiv fight. Jag får säga. Oh, det var tur jag grävde dubbel. Annars vet man inte hur det hade slutat det här. Jo, jag hade nog inte dött. Jag hade nog kommit så här. Och så är det ju vatten här. Perfekt. Och där är någon perfektare. Tja, buddy. Ska vi antagligen upp igen då? Skulle jag tro. Shit, vad mörkt det här var. En minifys till? Nej. De är inte så himla bra. Jaha, så då. Bara, var det inte två här nere? Så jag inte går upp nu så är det en till här. Är det bara jag eller står någon där? Jag tror inte det bara är jag. Shit. Jag tyckte jag såg i synen först när jag sa det, men... Nej, tydligen inte. Jag såg nog helt rätt. Han har poison. Lyckat, kompis. Det såg lite roligt ut. Shit. Jobbigt. Bara äter. I'm just eating. Där är det slut. Ta för att så äter upp det. Nu ska vi mangla upp här med sup, tycker jag. Så det kan bli en lång battle om det behövs. Lång. Så. Tubinate här. Ja, det är bara två kvar. Nice game. Och tack för att ni har tittat än så länge. Men det är inte riktigt slut än. Jag vet inte riktigt om jag lägger upp det. Om jag vinner eller vad. Men
Får vel hoppas på det bästa. Tobinator 2002. Jaha. Vi ser det då. Nej, den pallar jag inte. Ta nu. Bara gå för den här. Han kanske går för fisten. Men jag vet inte. Jag tror han rör sig för innan jag pekar inte hit. Ingen aning. Han kanske är under marken eller något sånt. Det kan ju vara lite jobbigt dock. Nej, här är han. This is the end. Come here, bro. Yes. Nice. Woohoo! Yay! Woohoo! Kasta! Kasta, kasta, kasta! YOLO! Men tack så mycket för att ni kollade på denna videon. Så får ni ha det så bra. Och gilla gärna och kommentera någonting speciellt om ni såg hela videon. Ni kan kommentera när jag tar som Simon har haft. Jag vet inte riktigt. Päron kan ni kommentera om ni kollar på hela. Och så, ja. Tack för att ni kollade. Så ses vi i nästa video. Hej då!